Du är en större fisk än förut i alla fall. Och jag ska berätta då i kameran här att jag är så slut i mina armar så att Vidar fick ta över och ta upp den här fisken. Och Leffan sliter med sin fisk här. Och han kallar den för bautafisken. Nu jävla går fisk här. Men du, den där som Vidar tar, den är nog stor den. Nu är vi på 30 meter. 29. Nu måste någon vara färdig med hundkroken här då, eller? Vad var den då? Ja, den. Här kommer han. Men då högg du upp på din sida. Får du fram kroken? Jävlar du, här har vi. Här har vi bautafisken. Titta nu, den är stor. Jag har kört på sidan här. Jaha, på sidan. Oj, jag dömde.